Ja, vi ska han leva, ja, vi ska han leva. Ja, vi ska han leva till 100 år. Är du hemma? Ha, ha, ha. Ja, ska du flytta vagnen idag? Vad är det där för något? Ja, det är en present. Ni kom ihåg. Nej, men det är ju jättesnällt. Tack, John. Tack, det är verk. Ja, till Camilla fattar du väl? Är du på jobbet idag? Nej, jag fick ledigt. Ja, men själv. Det är min... Så det blir inga reportage då? Va? Om handen. Vilken hand? Ja, alla står ju och glor på någon fånig klippa där borta. Varför då? Vad då för hand? Ah. Johannes påstår att vi har fått besök från någon annan dimension. Eller yttre rymden eller vad det var för någonting. Fint, va? Ja. Men vad är det? Tecken, säger Johannes. Ett tecken? Hälsning. Signal. Jaha. Från yttre rymden då, förstås? Ja, kanske. Klart att det inte är. Vad skulle det annars vara? Någon som behöver lite uppmärksamhet bara. Som lärt sig att flyga, eller? Vad gör man för lite bekräftelse? Se på mig. Alexander, du kommer med till kaféet. Hela byn kommer. Vadå, är det något särskilt eller? Ja, kan man väl lugnt säga att det är något särskilt idag. Vad säger du själv? Ah. Vill du höra något löjligt? Jag börjar nästan tro att ni hade glömt. Nej. Klart vi måste diskutera saken. Det är inte varje dag vi får en närkontakt av andra graden i bakvattnet. Vad tycker du? Den är jättesöt. Tack. Snällt av dig. Verkligen snällt. Det där... Ja? Nej, ingenting. Jo. Nej, jag tänkte bara... Tror du att hon är mogen nog att ta hand om den? Camilla är ovanligt vuxen för sin ålder. Jo, det är såklart, men... Var ska den bo? Lita på mig. Kommer gå bra. Jag håller på att fixa något. Jag vet inte att jag riktigt är insett på så här, men... Måste man inte se till den ganska mycket? Jag menar, ja, jag kan lämna tillbaka om du vill. Nej, absolut inte nej. Säger du att hon klarar av det så... Då gör hon det. Tack, snälla pappa. Nej, hon är min moster. Vad ska hästen heta då? Camilla! Hörrni, ni alla här. Är det någon som har någonting att säga? Ja, jag har då aldrig varit med om maken. Nej, det är nog inte någon som har. Någon annan? Ja, Johnny, varsågod. Ja. Jag tycker att vi alla ska ta det lite lugnt innan vi vet om det verkligen rör sig om... Ja, någon sorts rymdvarelse. Men vad skulle det annars vara? Vanlig klottrare till exempel. Ja, men det har väl hänt förr att jag kladdats ner naturen utan att man börjar prata om rymdgubbar. Ja, man känner i luften att det är någonting konstigt. Tror ni på tomtar och troll också, eller kanske?
det gör vi faktiskt. Hörrni, vänta ett tag. Får jag be er alla om en sak? I natt såg jag ett märkligt ljusfenomen på himlen över byn. För tredje gången den här veckan. Det var garanterat inte någon vanlig klottrare. Vad vet vi? Vad vet vi för någonting? Kanske det omöjliga har hänt. Stäng inte ute det okända. Kanske är det så att vi behöver det logiska. Det invanda. Regler att hänga upp våra tankar på. För att få ordning i våra hjärnor. Precis som galgar i en garderob. Kanske är vi rädda för vad som händer om vi släpper taget. Men se på barnen. De har ännu inte stöpts till likformighet. De har kvar sina öppna sinnen. Om de vill att stenarna på marken ska vara guld, då är de guld. Varför unnar vi oss inte den rikedomen? Så vad tror du att handavtrycket är? Någon vill hälsa på oss. Någon är lika nyfiken på oss som vi är på honom. Eller henne. Jaha, ja. En tillfällig lösning, hoppas jag. Ja, det blev lite väl isolerat där ute. Varför är du så skeptisk? Va? Ärligt talat så förvånar mig att du inte visar mer intresse för handelstrycket. Vad ska jag säga? Någon galning har målat en stor hand på ett berg. Vad finns det mer att tillägga? Jag trodde du var intresserad av kommunikation. Någon försöker alldeles tydligt kommunicera med oss. Någon farbror från yttre rymden, eller? Ja. Hur som helst. Ljusskenet jag såg var inte något norrsken eller månen eller solen. Eller Gud. Förlåt? Ingenting. Du, allvarligt talat. Det är helt uteslutet att handavtrycket skulle vara någon slags hälsning. Och hur vet du det? Jag råkar faktiskt ha varit medlem i Svenska UFO-föreningen. Observera. Varit. I min späda ungdom. Ja, så du vet en hel del om det här då? Ja. Utmärkt. Då tar du en timme eller så på radio lite senare. Ska det verkligen vara nödvändigt? Jag tror sist vi hade en världsnyhet här i byn. Turisterna kommer strömma hit. Vi kan ordna guidade turer. Bygga mitt fjällhotell. Vad är det som är så roligt? Drömma är en sak, tro en annan. Och rädsla för okända en tredje. Hallå! Hej. När jag var liten så berättade du att du hade sett ett märkligt ljussken på himlen över byn. Vi satt upp hela natten. Bara du och jag. Det var alldeles självklart. Det var min första vaknat. Men ljuset kom aldrig tillbaks, minns du det? I skolan sa fröken att du hade konstiga idéer inför hela klassen. Du tröstade mig och sa någonting om att så länge man är rädd för det man inte förstår så blir man aldrig stor och stark. Du sa att världen är för liten för att förminskas. Jag förstod aldrig det där det var. Vad tittar du på? Jag vet inte. Han skrattar. Du hade rätt, pappa. Ljuset har kommit tillbaks. Jag har sett över byn flera nätter i rad. Jag tänkte du och jag skulle gå och titta på det. Du kanske ville se det, tänkte jag. Pappa! Hej. Hej.
Välkommen hem. Tack. Ska jag hjälpa till? Jag har saknat dig. Ganska mycket. Hur är det här byn då? Som vanligt. Jag bor fortfarande hos Gun. Hur är det med henne? Hon verkar inte må så bra. Jag tror hon känner sig ensam. Sen Oskar dog. Hur är det med dig då? Niklasen. Nej, det är slut. För det? Han valde sin pappa helt enkelt. Eller, han hade väl inget val egentligen. Niklas tar över familjeföretaget i Västerås. Skulle du kunna svara helt uppriktigt på en sak? Nej, det beror väl på. Tror du på övernaturligheter? Nej, det kan jag inte svara på. Jag menar, varken du eller jag är direkt typen som tror på spöken. Ja, inte du i alla fall. Sant eller osant, det beror på vem som frågar. Ja, men vad tror du då? Är det små gröna män från Mars som knallar omkring här? Tron är det viktigaste. Tror man på någonting riktigt starkt så slår det in. Okej, okay. Så du menar att det skulle kunna vara? Ja. Eftersom hela byn verkar ha fått fnatt så tänkte jag att jag ville prata med en vettig människa. Vad gör du för någonting? Förlåt, jag... Får du besök, eller? Nej. Det har jag inte med att göra. Nej, det är klart. Jag ska väl gå, då? Ja. Är det okej? Okay? Jag har aldrig mått bättre. Hej. Hej. Det är stängt. Varför får jag inte komma in? Kom tillbaka om en halvtimme. Jag tänkte bara ta en fika. Det är ju massor med folk där inne. Är det stängt? Ja, det verkar så. Jag vet. Förlåt. Tror du att de märks när rymdmänniskorna kommer? Du kan vara lugn. Det kommer inga rymdmänniskor. Men tänk om de ser ut precis som vi. Då kan man inte se att de är rymdmänniskor. Fast... Vadå? Jag tror man ser det i alla fall. Jag tror man ser det på ögonen. Snälla Camilla, du tror väl ändå inte att jag... Är som osynliga, så man inte kan se dem alls. Nej, nu måste jag hämta vatten till Camilla. Hej då! Hej då!
tårta nu också. Mm. Tycker du inte det är okej? Jag menar, det är ju från oss alla. Jo, jo, visst. Självklart. Marsipan. Mm. Har du gjort den själv? Mm. Marsipan. Mm. Camilla är borta! Ja. Hörru, har du tittat efter ordentligt? Men jag lämnade för en pytteliten stund sedan och nu är hon inte där! Men tänk om rymdmänniskorna har tagit henne! Men det är klart att hon inte är borta. Men skynda dig då, det är du som är polis! Det är nog bäst att du går nu då. Men skynda dig då! Visst, visst, oroa dig inte. Är det inte dumt då? Vilket då? Allt det här snacket om rymdinvasion. Bör det inte gå lite väl långt? Det tycker jag inte. Det kan ju faktiskt bli farligt. Titta på Camilla till exempel. Och Tandy, Gun. Ja. Vad är det med dem? Jag vet inte. Det är just det. Det påverkar folk helt enkelt. Ja, vad är det för fel på det då? Flytta på det. Ja, och där är vi tillbaka i Radio Nordpol igen. Ja, och dagen till ära så har vi vår telefonsluss öppen. Så om det är någon som har något att säga om till exempel handavtrycket eller liknande så är ni hjärtligt välkomna till det. Ja, hallå? Ja, hallå. Jag har en fråga här. Såna här cirklar på åkrar. Finns de egentligen? Ja, åkercirklar finns, men det är ju inte säkert hur de uppstår. Hur ser de ut? Ja, det är väldigt olika det där. Okej, det är en stor cirkel där säden har svepts antingen medsols eller motsols. Och sen slutet av 80-talet så uppträder även så kallade nycklar i anslutning till cirklarna. Och dessutom satelliter, små cirklar runt omkring den stora. Ja, men det är väldigt ovanligt och det har aldrig hänt i norra Sverige. Tack ska du ha. Det här går ju bara inte. För att det springer omkring på vägar och ängar hur som helst. Jaha, hej Stina. Vad har du på hjärtat då? Ja, jag såg nyss att handavtrycket lyste. Lyste? Hur då menar du? Ja, som en julgransbelysning ungefär. Och så hörde jag ljud, väldigt underliga ljud. Jag tycker det är konstigt, ja. Ja, jo, det måste ha varit inbildning. Nej, du. Gunnar var med också och han såg alltihopa han med. Okej. Tack för att du ringde Stina. Hälsa Gunnar. Kom. Fina, start. Lägg dig lite. Lida. Åker blir förstört. Jag tycker du. Nej, det här går inte. Det här går inte. Hjärta. Kom nu. Du kan ju inte springa omkring runt här. Men måste ju kunna lita på dig. Jag har ju lovat. En sång för alla oss övergivna i rymdåldern. Ur leder tiden idag i bakvattnet. Vi struntar i varandra, i våra nära och kära, till och med i varandras bemärkelsedagar. Och vi väntar istället på att något fantastiskt ska ske. Att något eller någon ska dyka upp från ingenstans. Och göra våra liv lite mer intressanta. I know, sometimes you must surrender. Vad är meningen? Det var inte meningen att han skulle se det. Det skulle vara en överraskning. Hallå där. Tjena. Välkommen hem. Tjena. Hej. Välkommen. Gick det bra med ponnen? Ja, visst. Självklart. Inga problem. Jag stod och betade bakom affären. Snäll som en lamm. Ja, hur har du haft det då? Ha? Jag har sett världen. Så var ni i Stockholm? Ja, nästan. Vi vände vid 50-skylten.
Hur är det med Vanja då? Är ni inte tillsammans längre? Vad hände? Ni vet en sån där kille som brukar finnas på cirkusar. Som spränger kedjor med bröstkorgen och sånt där. Starke Adolf. Ja, fast han heter Bertil. Honom är Vanja tillsammans med nu. Men herregud. Hoppade av i grovt träsk och satt på ett hotellrum och grät i två veckor. Nej, fy fan! Spränga kedjor med bröstkorgen. Nu är det bra. Va? Bra? Jag var liksom precis så ledsen som jag var då. Så alltihop kom ut på en gång och då gick det över. Så du tänker stanna hemma nu då? Mm. Men du har väl allt som det ska? Men Adolf då? Ni har ju kommit över det. Kommit över. Killen har snott din tjej och du bara sitter här. Du har ringt mig. Varför det? Jag skulle ha nitat den här Adolf. Bertil. Han är Sveriges starkaste man. Du ser väl efter resten ordentligt? Ja, det gör jag. Jo, jag kommer från Petterssons åker. Där såg jag en... Har du hört vad som har hänt här då? Det är någon som har kladdat ner. Det finns mystiska tecken på klippan bakom Trankvist. Och Johannes tror att det är tecken från rymden. Är det sant? Mm. Alltså, hela byn har blivit paranoid. Det finns inga utomjordingar. Punkt slut. Ja, så det gör det inte. Kan du se själv. På Petterssons åker. Alltså rymdskeppet har landat nu eller? En stor cirkel. Kanske 30 meter i diameter. Helt rund. Mitt på åken. Låter som ett UFO. Va? Ja, men det har man ju hört talas om. Cirklar. Ja, det låter ju logiskt på något sätt. Rymdskepp som gör cirklar i åkrar. Menar du allvar? Du pratar ju själv om det på radio alldeles nyss. Men Johnny... Ja, men man kan väl få ändra sig? Men varför skulle jag mena? Vem som helst kan väl råka göra lite spår i en åker? Är det inte lite väl långsökt? Varför ger du på mig? Fråga Johannes istället. Fan, öppna dina sinnen för fan. Hur trodde det skulle se ut om det sprang ponjer omkring överallt? Jag trodde du var stor nog att ta hand om den. Jag sa ju förlåt. Ja, fattar du att den är en trafikfara? Folk kan dö. Varför är du så arg? Jag har ju sagt förlåt. Visa nu att du är stor nu och att du kan ta ansvar. Jag vill inte hitta eländet springande som kring en gång till. Ja, då får du inte ha dig kvar. Fattar du? Vad var det för paket du hade förut förresten? Va? Vad var det för paket du hade? Paket? Ja. Ja, när du kom. Alltså det? Nej, jag hade inget paket. Jag såg det. Det måste ha varit min väska, resväskan. Jag fyller år idag. Gör du? Grattis. Ingen kommer ihåg det. Ingen. Kan vi glömma ibland, det är bara mänskligt. Ja, antingen har hela byn drabbats av akut åderförkalkning. Eller så hatar de mig. Du vet ju att alla här tycker om dig. Eller de flesta i alla fall. Ja, här har man tackat nej till kometkarriär i Stockholm. Så blir man inte ens ihågkommen på sin 30-årsdag. Här, ta den här. Ärligt talat. Tycker du inte att folket i byn verkar lite konstiga? Ja, men om du tänker på hur det var innan du åkte, tycker du att alla är sig lika? Nej, inte jag.
aldrig mer än någon kille. Fru? Nej, aldrig. Man blir bara så jäkla sårad. Hålla någon i handen. Är det värt det? Ja. Ja. Jo, man kan inte hålla på att undvika sånt som är svårt hela tiden. Det kommer ingen vart. Det är det inte värt. Tänk om alla killar var som du. Har du tänkt på hur ofta folk som är ihop gör slut? Jämfört med folk som bara är kompisar. Kom ju närmare någon man är kär i. Vad man än gör så hamnar man här igen. Men det är patetiskt. Här är vi igen, ensamma i bakvattnet. Det hade man kunnat räkna ut. Man borde göra lite mer saker som inte är så vanliga. Det har jag gjort. Nu är du tillbaka där du börjar. Men vad händer nu? Va? Vad händer nu? Va? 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 Oj. Talvi, du har inte sett Camilla. Nej. Är den borta igen? Alltså Camilla är borta. Riktiga Camilla, andra Camilla också förresten. Jag tänkte, kan inte du leta efter henne lite? Jag? Ja. Jag ska du passa på att prata lite med henne också. Vadå prata med henne? Ja. Det kanske var lite förhastat med ponnyn. Nej, men hon får väl lära sig att ansvara om ett annat. Du, tycker du att jag kräver för mycket av Camilla? Ärligt talat. Jo, ibland. Ensamhet. Allas vår evige vän. Den enda kompis vi faktiskt vet att vi får behålla livet ut. Och visst är ensamheten den bästa kompisen. Man får ha täcket för sig själv hela natten. Man får äta den mat man vill. Eller välja att inte äta alls. Och vilken annan kompis ger en så mycket tid att upptäcka ens eget inre rika liv. Att riktigt vältra sig och gotta sig i sina egna härliga ångestar. Likförbannat är ensamheten det värsta vi vet, det farligaste vi vet. Vi vänder till och med blicken uppåt och börjar spana bland stjärnorna efter sällskap. Kanske är jag inte ensam i universum, även om jag är det på jorden. Kanske finns det en annan, mycket bättre planet där alla är goda. Dit längtar vi alla ibland. Det här är Alexander i Radio Nordpol. Med hopp om ett bättre jordeliv i bakvattnet. Hej. Ska du resa bort? Har de hört av sig ändå? Nej, de har inte hunnit tillbaka sitt. Från mars. Jaha. Så det är från mars de kommer. Det är långt borta. Ska pappa bo länge hos oss? För alltid. Vill du inte? Jo, men han är så dum. Men han är väl inte dum. Han blir bara lite arg på dig. Det är väl dumt. Det är hans eget fel. Vad menar du? Det är han som har gett mig Camilla. Ja,
Det kanske är lite dumt, men han sitter där hemma och väntar på dig. Och Camilla ska få bo i stallet hos Strandqvist. Pappa har ordnat det. Kan du vänta lite med att åka till rymden? Ja. Ja, må jag leva då. Hur länge ska vi stanna? Jag går hem du om du fryser. Jag vakar här i natt. Nej. Alexanders fest då? Jo då. Jag har alltid gillat vaknätter. Någonting är viktigare än sömnen. Någonting får den att sitta uppe som nu på helspänn och vänta. Vilka är de? Vad vill de? Ja, det kan man ju aldrig veta. Ska veta att jag uppskattar att du sitter där med mig. Att du har ändrat uppfattning, inte så kategorisk. Jo, det är en sak jag måste berätta. Ja. Det här med spåren i åken. Shh. Ren artighet. Jag såg tecknet, en cirkel av ljus. Hängde precis över er by. Som någon gloria. Vad snackar du om? Men handen var en hälsning till dem. Till vilka då? Har du sett? Om de har gjort sig besväret att komma hit, ända från yttre rymden, är det väl det minsta man kan begära. Tjena liksom. Nej, det är löjligt. Ta det lugnt nu, Johnny. En cirkel av ljus, har du. Exakt var såg du den? Över byn. Dit åt nordväst. Kanske det. Det kanske var ett norrsken då. Det vet jag. Men hur roligt är det om det är ett UFO, eller hur? Nej, men nu får du väl bestämma det. Var det ett UFO eller inte? Men vad spelar det för roll? Nej, jag blir tvungen att rapportera det. Det är skadegörelse. Upp till 6 månaders fängelse. Man kan väl inte rapportera någon för livlig fantasi i alla fall. Tack för skjutsen. Jaha. Vad gör vi nu? Du gör mig en tjänst. Får en mottjänst. Yo!
visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Vad tillfället lever för Alexander? Han lever! Hurra! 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 Är det till mig? Ja! Alexander, han lever. Hurra! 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 Tack allihop. Ja, ni anar inte hur jag har väntat på det här. Jag förmodar att ni vill höra en bit, eller? Utmärkt. Jag skulle bara säga en sak. Jag hoppas att ni inte blir besvikna nu, men... ja. Det är jag som har målat handavtrycket. Och... gjort spåren på åkern. Ja, det var menat som ett tecken till utomjordingarna. Hoppas att jag inte har förstört för någon. Eller så. Tvärtom. Vänta, vänta. Lugn. Ingen storm. De är här nu. Jag känner det. De. Det finns inga rymdmänniskor. Nej, det gör det inte. Det kan vi faktiskt inte vara säkra på. Inte här i alla fall. I rymden. Kanske. Jag går och lägger mig nu. Godnatt. Tack för idag. Ska inte du också gå och lägga dig? Jo, det kanske jag ska göra. Titta. Oh. Vet du? Att även om det är fusk så tycker jag att det är stiligt på något sätt. Mystiskt. Värdigt. Ja. Just det. Värdigt. Kände du? Jag tror det. Det ser skönt. Vadå? Var hemma. Ja,
Det är det.